Flicka från Backafall är väl en av de mest söndersjungna låtar som finns, eller hur? Jo, det kan man kanske hålla med om. Jag satt förut och kom på den där och tänkte om det skulle finnas något sätt att göra den där på. Jag tänkte jag skulle pröva på det här. Det blott är din pojke som sänder hälsningen, att han som bärgad kapten landar en gång under Backafallsstränder.